Hej och välkommen till Let's Play på Call of Duty Black Ops till PlayStation 3. Ja, vad ska man säga om det förra uppdraget? Att Victor Eslam inte fanns på riktigt, eller efter tiden på vår koda så var han, trodde mig så att han var mera tiden. Det finns ju filmer som har sånt här ämne som handlar om det här, vad ska man kalla, att ha en så här påhittad vän eller något. Jag minns en film som heter A Beautiful Mind med Russell Crowe. Och så fanns det ett avsnitt i Simpsons om där Homer påstår att han har en vän som heter Raymond, men de tror inte på honom. Men det visade sig att han var där. Och så har en vän till mig berättat om en film med en liknande handling om det där med låtsasvän, om du ska kalla för. Eller symptomet. Så det är Fight Club heter den. Jag har själv inte sett den, men jag lär se den förr eller senare. Så. Och nu ska jag flyga helikopter den här gången. Det gjorde jag tidigare i spelet, så. Alpha, I got 6-1 on the Stalker. Roger that, Yankee 1. Beginning approach. Mason, just maintain formation. We're approaching the number station. Jets, taking supply fire from the deck. I think you were expecting us. Yankee team, engage the show on the right. Roger that, Alpha. Breaking off. Oj, jag tar mycket stryk här. Men vad tar du, vad kom det där ifrån? Oj, det var nära. Oh-oh. Jaha, han var inte. Kom igen nu, dö någon gång. Jag råkade ut för en glitch när jag spelade PC-versionen. Efter att ha stigit av helikopter så var bilden inställd på zoom. Men gick bort efter att ha dött. Ja, jag ska komma närmare. Fick dig. Get it closer. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, jag kommer. Ja, jag tjatar inte. Och sen kommer ju en helikopter där. Jag vet att det kommer en. När som helst. Här är den.
måste vänta tills vapnet har inte blivit överhettat. Äntligen! Jag undrar vad det kommer att kosta för de här skadorna på helikoptern. Jaha, då är vi här. Många här, jag kan inte chansa på vilka jag ska skjuta. Oh, sorry! Valkyrie Rockets. Fick dig! Är det en till här? Kommer ni grabbar? Vad är ni? Ja, det var på tiden. Du har ont i benet nu. Säga. Det ser väldigt snyggt gjort ut. Och nu har vi dödat alla i det här rummet. Men det är inte över än. There's more to this ship than we thought.
Broadcast stations beneath us. Shit! Shit! Dragovich is starting a broadcast! Command, this is Alpha 1. We have confirmed the Rusalka is the broadcast source. Bring in the airstrike. We're on our way out. Not yet. We need to find Dragovich. In less than 15 minutes, the U.S. Navy is going to blow this place apart! I made the mistake of not confirming the kill 5 years ago at Baikonur. You sure you're still not brainwashed? Would it matter? Son of a bitch needs to go down once and for all. Get out of here, we're gonna finish this. Och nu dyker vi ner. Wow, det skulle kosta verkligen mycket att bygga en undervattensbas. It's a supply station of the Soviet submarine fleet. Part of Dragovich's plan for invasion. Wow. Once Nova 6 was released. Det förekommer i Call of Duty Modern Warfare 3 i en bana där man dyker under vatten i New York. I en amerikansk armé. Ja, det här tar ju tid att simma här. Jaha, den här vägen som man ska gå. Jag tyckte jag såg en haj. Men de ska vi inte bry oss om. Och så var den simturen slut. Hjälp mig! Jag blöder! Och vi får avbryta här nu, för nu har det gått cirka 14 minuter av klippet, så vi får se mer i nästa. Hejdå!